Hallå kompisar, Boris Lager här och idag har vi en speciell video från för Champions Weekend League. För den här veckan, som ni redan sett i titeln, så blev det alltså 40 av 40 vinster. Och det är en väldigt speciell känsla, det här magiska numret att vara helt oslagbar under Weekend League. Och jag har haft det en gång innan i november, men det kändes verkligen som att det var dags igen. Men vägen dit var inte en dans på rosor, tro mig. Här kommer ett urval av mina svettigaste matcher från den här veckas Weekend League. Iniesta, Team of the Year. Butland. Slarvigt. Nej, du hade den de Gea. Nej, det är slarvigt. Det är så slarvigt, Ivan. Nu kör vi. Pogboom! Kontakt. Nu kör vi. 2-1. Där har vi den. Pistolero! Vilken passning! Jag trycker! Team of the Year, Modric! Titta! Ja, det är svettningen den är som absolut bäst. Så enkelt och så fint. Underbart. Välförtjänt. Jag känner igen det här namnet. Socker, Dortmund, Zlatan, Hazard, Martial. Ett bra lag. Och så Roma trion till höger. Det är lugnt. Jag får inte till skotten i den här matchen alls. Vad som händer? Det är tur alltså att han får tag i den. Där har vi den. Mycket fint. Kom igen, Pistolero. Kom igen, Pistolero! Patland! Det är lugnt. Och det är straffar. Okej, nu har jag tränat på straffar. Mitten. Du skjuter mitten. Jajamän. Mycket fint. Där har vi straffarna. Mycket, mycket fint, Marcelo. Kom igen, det sker. Samma ställe igen. Vi står på samma ställe. Titta på straffarna. Kaxa igen. Nu kör vi. Kom igen, det sker. Du har den här. Jajamensan. Samma ställe. 3 gånger på raken. Out. Nu kör vi Modric. Du har den. Där har vi den. Övningen är färdig, grabbar. 3 röda kort. Men kom igen. Det är en så fin scoop-turn, va? Titta på det där. Men De Gea, varför står du kvar? De Gea. Du skojar med mig nu. Sätt den! Titta på det där.
Det är lugnt. Det är lugnt. Vad är det som händer? Pistolero. Åh herregud. Få bort bollen då för... Lugnt och fint. Och det är slut. Det är en sjuk match. Okej, vi har alltså 39 vinster och 0 förluster. Och sista matchen kan vi få 40 av 40. Det är den här killen som står i vägen med det här laget. Okej, nu kör vi Ivan. Men Pistolero. Kom igen, få dit en fot i alla fall. Bra. Men du, vad är det som händer nu? Det går inte. Så ja, där har vi den. Tog jag med mig. Orkar inte sista matchen. Vad är det för block? Där har vi den. Guden. Där har vi den. Där har vi den. Och det är GG. Och det är GG. Behöver inte ens spela längre. Bort med bollen. Jag kan blåsa av matchen. Jag tittar på det där. Tänkte att få dig en DC nu. Kan inte bara domaren blåsa av matchen. Det är bara en DC som kan stoppa mig. En disconnection från att få 40 vinster. Kan du blåsa av matchen, tack. Så ja. Oslagbara, magiska, 40 av 40, det är helt fantastiskt. Och vill ni se hur mitt lag såg ut och lite mer taktiska bitar, så får ni kolla min engelska kanal där jag alltid, varje måndag, lägger upp lite mer analytiska delar från mitt spel. Så som alltid kan ni hitta länken dit i min beskrivning nedanför. Men alltså, vi har 79 av 80 vinster nu i februari och ligger faktiskt delad etta på världsrankning. Det är bara så kallad skill rating som skiljer mig från ettan. Vi har alltså lika många vinster. Och skill rating är en slags färdighetsbetyg som avgörs främst hur mycket man spelar på fredagar. Och jag har varit bortrest nu 2 fredagar och har inte hunnit spela upp min skill rating. Men det är alltså 2 veckor kvar, och om vi bara håller i det här och kommer topp 5, så kommer vi också kvala in till VM-kvalet. Så ja, vi får se nu. Det är alltså 2 veckor kvar, men kan vi hålla i det här så ser det riktigt, riktigt bra ut. Det blir svårt dock att repetera den här bedriften 40 av 40. Men vi får väl se hur det går nästa vecka. Om ni tyckte om den här videon får ni gärna droppa en like och subscriba om ni inte redan gjort det. Jag vill säga tusen tack för att ni skickade in. Och som alltid, på återseende.